Välkomna till veckans avsnitt av Sörman och Tina med Tina von Kinkel och med Rikard Sörman. Ja. Eh, veckans ämne Tina, vad är det? Återvandring. Återvandring, eller repatriering som man ibland säger. Ja, det finns ju olika ord. Hemvandring, ja, återvändande. Ja. Det finns olika varianter. Varför är det aktuellt med det? Jo, SD hade sina landsdagar och mm. kom med förslaget att man skulle jobba mer på återvandring. Mm. Och då pratar man framförallt om frivillig återvandring. Ja. Men vi ska även prata om annan återvandring. Ja, för det, är, det finns ju olika typer av människor i Sverige. Då. De som har uppehållstillstånd som kan tänkas återvandra. Och så finns det de som inte har uppehållstillstånd och som har fått avslag. Och så finns det kriminella som man inte vill ska vara i Sverige och så vidare. Så det finns ju lite olika varianter där. Absolut. Men som sagt, att när SD hade de här landsdagarna så mm. möttes det givetvis... Reaktionen blev kraftig från vänsterhåll, ja, vänstermedia mm. allt. Och det var Aftonbladet med Anders Lindberg reagerade skarpt på det här mm. förslaget. Han pratade om att det här är någon slags fördrivning. Det är fördrivning av oönskade människor, skrev han. Ja. Även Alex Shuman på DN var mäkta upprörd. Okej. Okay. Mm. Vad hade han för skarpa argument? Om? <laughs> han, hade, <laughs> han använde samma uttryck, så okay. fördrivning, att SD håller på med fördrivning. Ja. Uh, och Anders Lindberg, om vi ska gå lite närmare in på vad mm. han skrev, så ah, sa ja. han, till en början... Med, så sa han, ja, det är inte undra på att SD är förbannade och upprörda och pratar om återvandring nu, för det är ju var femte svensk är av utländsk bakgrund. Ska man. Okay. Och det, redan där hade han ju fel, för det är ju många fler. Mm. Det är var femte svensk som är född i ett annat land. Mm och många fler är av utländsk bakgrund. Så han får läsa på lite, Anders Lindberg. Han följer inte med i utvecklingen kan man ju säga. Och det där var ett retoriskt knep. då, för Vad menar han med svenska? Då menar väl alla som bor i Sverige kanske. Eller, nu vet vi ju inte riktigt. för det spelar ju... Menar man svensk eh, kulturellt, etniskt, är det för att man är svensk medborgare? Är det för att man identifierar sig med Sverige? Är det för att man råkar befinna sig och uppehålla sig i Sverige? Det är ju inte alls självklart. Nej. Och Allt det här är ju viktigt i den här debatten. Men då passar det naturligtvis på, då att anta att inkludera så många som möjligt i svenskheten. Så det är klart. Sen sa han också så här, det bubblar nu på SD egna mediekanaler, här förmodligen, okay. yeah. om idén om en återvandringsminister. Ah, ja. mm. Men varför inte? Ja. I Danmark har de en återvandringsminister, i alla fall den danska integrationsministern som heter Mattias. Eh, Tesfaye, tror jag uttalas. Mm. Han säger är man migrationsminister så kan man även vara återvandringsminister. Ja. Så varför inte? Migration det innefattar ju både immigration och emigration och eh, remigration kanske blir det Återvandring, alltså att man åker tillbaka till sitt ursprungsland. Ja. Apropå, apropå det så kan jag dra en liten intressant punkt. Eh, och det är så att man, när man pratar om invandring och utvandring så nämner man ju ofta alla de här svenskarna som åkte till framför allt USA mellan 1850 och 1920. Cirka en och en halv miljon svenskar utvandrade. 20 procent av dem, ungefär, har jag sett återvända mm. till Sverige. För det blev kanske inte så roligt som man hade tänkt. Eh, det kanske var mycket jobbigare. Eh, det var svårt att anpassa sig, svårt att eh, klara sig. Eller också så bodde man där i 20 år, skaffade jobb, yrkeskunskap och kom hem och var en liten glassig svensk-amerikan. Det fanns säkert många varianter. Men det var inte så att alla åkte dit och ingen kom hem. En av fem återvände. Mm. Och en stor skillnad, Många tar ju upp den liknelsen med amerikansk eh, ja. invandring. Eller vad det ska, och eh, Det fanns ju ingen välfärdssamhälle på den tiden. Nej. Det fanns inga bidrag. Nej. Nej. Så att det, den jämförelsen är ju bara löjlig. Ja, visst. Och det som lockade var ju möjligheten att arbeta och, och skapa egna företag och att befria sig från den här gamla strukturerna och överbefolkningen i Sverige som fanns. Så det var inte så att man åkte till USA och blev inskriven på svenska för, amerikanska för invandrare liksom, nej, nej. och fick några bidrag. Så var det verkligen inte. Men, får, vår före detta biståndsminister Per Olsson Frid, Miljöpartiet mm. som nu har avgått med dunder och brak. Ja. Han var också jättearg på SD kring det här förslaget om återvandring. Okay. Han hävdade ju då att ja, typiskt SD, de vill göra sig av med invandrarna. Men så här lät det ju inte förr. Nej. Då var det helt andra gånger när det gäller återvandring. Och okay. Faktum är att det finns till och med inskrivet i mänskliga rättigheter. Alla människor har rätt att återvända till sina hemländer. FNs mänskliga rättigheter? Med FNs mänskliga rättigheter. I artikel 13 så står det uttryckligen mm. var och en har rätt att lämna varje land, även sitt eget, och att återvända till sitt land. Ja. Punkt. Mm. Så är det är en mänsklig rättighet att återvandra. Ja. Så att det är bara rent trams för de här vänstermänniskorna att mm. göra sig upprörda och eh, prata om det här att det här skulle vara upprörande på något sätt mm. att föreslå. Ja. Och faktum är att under Reinfeldts tid och långt före 97 så fanns det nåt som hette Återvandringskontoret okay. som låg i Stockholm. Återvandringskontoret, de var ju välbesökta det gick väldigt bra för dem. Vad jag förstår. De jobbade ja. hårt för att få människor att flytta frivilligt hem till sina hemländer. Ja. Och 2008 var ju Thomas Bildström där, den dåvarande migrationsministern. Han var på besök mm. på Återvandringskontoret i Stockholm mm. och sa att det här är ju jättebra för de enskilda mm. och för ursprungsländerna mm. att folk återvänder. Ja. Så Det var ju helt andra tongångar på den tiden. Mm. Att det var en självklarhet. Ja. Jag funderade på lite innan programmet... här hur många... För Det kom ju en hel del människor från Chile i, i samband med militärkuppen. Jag undrar om inte en hel del av dem har återvänt till Chile. Ja, jag borde eh, ha kollat upp det här, alltså, men, men en del av dem har nog gjort det. I alla fall. Men Då kan du ringa till Magdalena, Magdalena Andersson. Ska jag ringa till Magdalena Andersson? Varför då? Hon skrev faktiskt sitt examensarbete på Handelshögskolan tillsammans med sin man, okay. Richard Friberg, tror jag han heter. Mm. Han är väl nationalekonom okay. på Handelshögskolan. Mm. Eh, han, de skrev just om kiliansk remigration, alltså återvandring okay. till Chile. Mm. Så, uh, Hon kan det här! Så Magdalena Andersson har alltså akademisk expertis själv på mm. det här med återvandring? Ja. Det är väl ah, kanske intressant. därför hon är lite tyst i frågeställningen. Mm. Ja, precis. Mm. Vi får väl bjuda in henne hit. Och, och Det är faktiskt DN som har skrivit om det här. Okay. Mm. Så att det här har, jag inte, har jag inte hittat på själv, ja, just. Men, om man nu kan lita på DN. Men det, Vi får läsa på den. Ja, Vi, får li, vi, får, vi litar när det passar. <laughs> <laughs> Men, ironi. ironi. Tillbaka okay. till återvandringskontoret. De ja. höll ju faktiskt på med frivillig ja. och det var ju Efter Balkankriget har det kommit väldigt mycket folk från Herzegovina och Bosnien. Just det. Uh, men, och då ville de efter ett tag återvända till sina hemländer. Mm. Ja, såklart. Det var ja. ganska naturligt att man ville det. Mm. Uh, och då hjälpte de till med mycket information och vägledning och de fick bidrag. och så. så även där... Jag nämnde ju Chile förut, men även många av de ex-jugoslaver som mm. kom eller många. Men några har i alla fall återvandrat. Det, det har det säkert gjort, men mm. många vet jag inte. Idag, okay. så, så, Eftersom det är en mänsklig rättighet att mm. få lov att återvandra så ja. ligger det i uppdraget på Migrationsverket. Okay. Titta, tänkte jag så här, jag måste gå och läsa på vad det står där på Migrationsverkets ja, hemsida. Ja, det står ungefär ett ord. Det okay. eh, står återvandring. Vårt uppdrag är också återvandring. Eh, men inte fanns det mycket? något återvandringskontor? Eller på... Nej, det fanns inget sånt. <laughs> inte var Men sen så står det ju också hur mycket man kan få i bidrag. för Det pratar de mycket om. Jo, visst. Mm. De är så duktiga i att ge bidrag. Ja. Och, eh, hur mycket kan man få? Vad ska du gissa? Alltså, om jag vill återvända ja. då till Syrien ja. så åker jag dit och så säger att jag kan jag få lite hjälp av er. Mm. Nej, jag vet faktiskt inte. 30 000? Mm, nej, du får 10 000 kronor per person okay. <clears throat> och 40 000 per familj. Och Det räcker okay. ju knappt till flygbiljetten. Nej. Det är ju trams. Ja, just. Och du får inte bidra för att flytta dina möbler. Nej. Nej. Så det är inte så lätt att flytta utan möbler. Nej, fast flyttar man från Sverige till Syrien kanske man köper nya möbler. Ja, för då? Ja, Har det. de Ikea i Syrien? Nej, precis. Så det är inte mer? Alltså. Nej. Nej. Det är inte Men det är grejen. väl då en sån grej som man med en ny återvandringspolitik då säkert kommer att förändra. Det är klart man Att, alltså att man, man ger människor rejäla bidrag för att kunna utnyttja sin mänskliga rättighet att få återvända till sitt eget hemland när så är möjligt. Och Hur många vill släppa bidragsposten? Det finns ju familjer som får upp 25 30 000 kronor i månaden. Just det för att få 10 000 kronor per person. för att lämna. De får redan här i Sverige bostadstillägg, barnbidrag... Precis, så och så incitamenten att stanna mm. är betydligt högre än att få hjälp att ja. flytta. Och, och. Mm. Jag har lite svårt att förstå varför det finns ett sånt motstånd. kring det här. För Man måste ju ändå se det som ett, ett biståndsarbete. Ja. Att få, om, låt säga att du utbildar folk i Sverige att de flyttar till sina hemländer och jobbar och bygger upp sina hemländer. Det är ju mm. ett biståndsprojekt. Det är, ja, ett, och framförallt så är det för en gångs skull ett ganska lyckat biståndsinsats ja. mm. med tanke på att många gånger så hamnar ju bistånd i, mm. i korrupta regimer mm. eller till och med hos mm. terroristorganisationer. Ja, just. Alltså det här som du pratar om nu, det är ju ändå... Om man tänker efter så, Vi har ju hört så mycket då att det skulle komma välutbildade människor till Sverige. Nu tror vi väl inte på det längre i alla fall. Men det finns säkert en del läkare och, och sjuksköterskor och så vidare. Det är väl klart att det är otroligt fräckt av oss att sitta och glädja oss över att vi får den kompetensen när den så väl behövs i för detta krigshärjade länder. Ja. Det är märkligt mm. att den retoriken finns i Sverige. Som om vi inte skulle ha de läkare som vi behöver eller om vi inte kan få dem från EU till exempel eller andra nordiska länder. Nej, vi ska dränera Mellanöstern, mm. Iran, Syrien Afrika. Och, de, och Afrika mm. på den eventuella kompetens då som kommer hit. Det är liksom oanständigt. Naturligtvis. Det är verkligen oanständigt. Ja, och det är mycket bättre att de åker ner dit. naturligtvis. Ja, för deras egen skull och för deras Man länders länder skull. Absolut, ja. absolut. Men, men, du... men ska vi, får jag ta en punkt nu, mm. apropå det som du har sagt här inne, redan, Så, Och de här reaktionerna då, från vänsterjournalister, vänsteropinionsbildare. Allting som har haft med invandring och nu och framåt med återvandring att göra Det handlar ju inte om de här människornas bästa. Ofta. Ja. Utan det handlar ju om vår självbild och den här självförnekelsen som vi har. Att vi får, inte, eh, vi får inte se på oss själva med integritet. Vi får inte sätta gränser. Vi är vi. De är de. Det finns en skillnad. Det är den här religiöst, hysteriskt betingade tanken att vi aldrig på något sätt får, får existera med gränser mot någonting annat, som gör att de börjar prata om det här med, med fördrivning. och så vidare. När du säger vi, då menar du Sverige? Ja, vi i Sverige. Och Tanken då att alla som kommer hit är naturligtvis svenskar på en gång. Mm, mm. Vilket ju är Jättemärkligt, för då, om man frågar dem så är inte de svenskar. Och just den här konstiga tanken om att Sverige är världens bästa land ja, och det. att det är en mänsklig rättighet att stanna här. Mm. För det första tycker inte alla att Sverige är världens bästa land. Nej. Och för andra så är det ingen mänsklig rättighet att få stanna i Sverige eller något annat mm. land som helst. Nej. Du och jag kan ju inte emigrera till vilket land som helst. Nej, visst. Mm. Det är, så är mm. världen. Mm. Ja, men Det är märkligt att man tror att alla så gärna vill bo i Sverige. Mm. Men idag, så när vi spelar in det här, så är det tio grader kallt? Här utanför. Man vaknar och det är kolmörkt. Och när man går hem så är det kolmörkt. Ja, visst. Mm. Och när man åker på gatorna här ute, ja då ser man en massa betongkomplex överallt med alienerade mm. människor som inte har no någon som helst anknytning till platsen där de bor. Är det här ett drömland? Det är klart att det inte är för många. Nej. Och hon då, då, att det är så viktigt att alla ska få bo just här och att man inte klarar av att tänka, herregud de här människorna kanske har det bättre om de bor där de känner sig hemma, där deras föräldrar är födda, där deras förfäder är begravda och där de kanske kan skapa en, en kontinuitet. Mm. Det, det är liksom så otroligt självupptaget att tro att det är så viktigt att alla ska bo just här och att vi aldrig får tänka att det är bättre för dem att bo där plus att vi aldrig får tänka att Sverige ska naturligtvis präglas av det svenska. Det är ju vårt hem. Det är vårt enda hem. Fast ja. det, men, men det här med att man tror att de vill flytta hem, det, det är ju inte alla som vill det uh, av olika skäl. Jag glömmer aldrig <laughs> Det var andra ledet i min tankebana, men ta den ja, nu istället. Jag så bara tänkte mm. på en, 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 en hårfrisörska jag hade en, en gång i tiden som kom mm. från Irak. Mm. Och Då frågade jag henne, så här, ja, men ”Längtar du aldrig hem någon gång?” så, ”Nej, vad ska jag längta till?” så hon sa, ja, ”Släkt och vänner”, sa jag. ”Va? Men alla är ju här”, så. Och, och Då blev jag lite <laughs> tyst. Uh, det här var ganska många år sedan. Så att, ja, jo, men så nu är, hade jag nog inte ställt den infantila frågan. Nej, nej. Men så är det. lever de i diaspora så har de ju, det har ju blivit en vana för dem på många sätt. Och De har många släktingar och vänner här. Så är det mm. till, till viss del. Så. Naturligtvis är det så. Men jag tänkte på det här med att vi tänker oss att människor gärna vill bo i Sverige. Och Du sa ordet förut, nämnde ordet incitament. Mm. Det handlar ju också naturligtvis om ekonomiska incitament. Sverige är ju inte ett land som man kommer till och det är jättelätt att bli miljonär bara för att man kan bygga lite. I andra länder är det mycket, mycket lägre skatter. Är du lite framåt, har lite kontakter, kan du tjäna stora pengar ganska snabbt. Så lätt är det här ju inte i Sverige. För det är så komplicerat och så vidare. Och det är redan överetablerat. Ja, det är ju bidragen naturligtvis. Som du sa förut, om man får mer bidrag, om man sitter fast i ett bidragsberoende, om man har många barn, får mycket barnbidrag och du sitter fast det här, och det då är det klart att det är lätt att stanna kvar i det här. Eller tvärt, man ska också säga tvärt, tvärtom, det är svårt att lämna det. Och det var det som var nästa ja. led i tanken, att tappa det hela tiden. Ja. Och då är det svårt att lämna Ja, det är klart att det är svårt. Ja. Så att, menar, om Sverige blir mindre attraktivt på så vis, vilket det rimligtvis måste bli på sikt eftersom vi inte kommer att ha råd att ha de här bidragsnivåerna så blir det ju så att då kommer också människor börja se sig om efter andra möjligheter. Men vi har ju redan en frivillig återvandring ja, det finns så, det som, är dold, ja. som är dold. Vi har en, en riktig återvandring. Ungefär 4 000, tittar på statistiken häromdagen, ungefär 4 200 utomeuropéer lämnar varje år. Så mm. utvandring från Sverige kan vi också prata om, det är rätt intressant. Utvandring från Sverige är ungefär 50 000 per år. Och okay. 20 000 består av skandinavier svenskar, ja. eller Norden, som bor i Norden. Mm. Men 4 000 är Europeer. Okay. Men sen har vi även en så kallad skulle jag vilja säga, någon slags dold återvandring som, ja, som, det där är intressant. som Försäkringskassan mm. har hittat. Okay. För försäkringskassan gjorde ett, ett, en research och, och försökte göra en analys. om De, de, de har ju problem med bidragsfusket. Ja, det är just. omfattande i Sverige. Mm. Man vet ju givetvis inte hur stort det är. Nej. Man vet ju bara att Försäkringskassan, där, där mm. läcker pengar. Ja, just. Um, så återkravet förra året var på en miljard. Det största någonsin. Men då, de bland, då tittar de på barnfamiljer, för det är ju lättare att se vad barnfamiljerna har tagit vägen. Mm. Ja, barnen ska gå i skolan, ja, läkarundersökningar... De blir kallade, de blir och kallade på hörselprov, ja, tandkontroller, BVC. De just kallas så. hela tiden. De här barnen dyker inte upp. och... då säger man, Det är ungefär mellan sex 1000 till 12 000 barn per år okay. som inte är i Sverige, gissar man på. Då. Ja. Och De har ju förmodligen mamma, pappa och syskon. Så vi kanske pratar om 20 000–40 000 personer som ja. re redan har mm. frivilligt återvandrat, men som fortfarande uppbär bidrag. Och mm. Så vad du säger är alltså att de här människorna de kommer inte till barnavårdscentralen för att de uppehåller sig inte i Sverige? Nej. Nej. Förmodligen är det så. Det var vad Försäkringskassan mm. själva säger. Rubriken ja. är “Felaktiga utbetalningar till barnfamiljer som inte bor i Sverige”. Just det. Det Men de är alltså folkbokförda i Sverige fortfarande och, och får in pengar på sina konton? Mm. Över 300 miljoner gissar de på, bara de här familjerna. Ja. Får, då skriver de att det är lågt räknat. Och ja. Det är förmodligen lågt räknat. Okay. Det så, där är jätteintressant. Ja, de kan de skriva ut på en gång. tycker mm. jag. De har ju redan återvandrat. Ja. Absolut. Bara skriv ut dem. Problemet är att vi har ju den här fina sekretessen i det här landet. Okay. Ja, den mm. fina, fina sekretessen. Ja, den är så fin. Den <laughs> personlig integriteten måste ju bevaras även mm. hos de som faktiskt lurar och tar våra skattepengar. Det gör de ju faktiskt. Ja, visst är det, det är grej. Um, Absolut. Så BVC, är ju, alltså barnavårdscentralen, mm. tandläkarmottagningar de har ingen underrättelseskyldighet okay. gentemot Försäkringskassan nej, nej. eller Skatteverket. Just det. Där liksom. mm. Det, det är liksom... Täta kanske blir, ja, Jag förstår. Det, det, men när man ser problemet... Så det, det är som, som, eh, apropå det så kan vi nämna det här att man brukar säga att ja, men det är så svårt och de har redan uppehållstillstånd och så vidare. Ja. Och allting, det går inte med lagarna. Det handlar ju bara om vilja. Alltså om en viljeinriktning. Vill man komma åt det där ordentligt, då skriver man om lagarna. Absolut. Och, och Försäkringskassan kan ju också skriva om. Till exempel så, En vanlig frågeställning hos Försäkringskassan är Får man lov att vara utomlands när man får bidrag? Ja. Och då svarade Försäkringskassan ja, det får man. Kortare vistelse upp till ett halvår. Okej. Okay. <laughs> har du någonsin varit utomlands ett halvår? Ja, med små barn. Nej, det har jag varit när jag var student. Ja. Uh, var jag själv och inte hade någon familj. Mm. Då har jag varit det. Då hade du ju nästan emigrerat. Nästan, ja, då, ja, men jag längtade hem också. Jag längtar hem. jag har åkt två gånger och båda gångerna så kände jag att jag längtade hem till mitt svenska fosterland. Mm. Det kostar på att flytta utomlands. Det ska vi också komma ihåg. Det är en smärtsam process för många. Och det är inte så enkelt. Bara att man kommer till ett land och det finns bara en massa snälla tanter. Man går till SOS och alla är så snälla och det är så underbart. Och jag längtar inte hem. Många människor längtar hem. Det är faktiskt så. Och Sen är det som du sa, att många har ju också ju sin släkt här och de har sin, sin kultur. och så vidare. Alltså sina kulturföreningar och sina fester. Självklart. Men det är ändå en, en alienation. De är ändå borta någonstans. Mm. Men Sen har vi en annan återvandring som absolut inte är frivillig. Och det är ju som du nämnde i början, här, med de kriminella. Ja. Ja. Och Där tenderar Sverige att gå åt motsatt riktning än vad man skulle hoppas på. Mm. För så... För 20 år sedan så utvisades um, ungefär 1000 personer om året. Mm. Men nu, fast vi har haft ökad brottslighet, mm. eh, ökade alltså, våldsbrott och ökad sexualbrott, så minskar utvisningarna. Ja. De alltså, är nu nere på 600 per år. Ungefär. Mm. Och de flesta blir ju inte utvisade heller. Nej. Det verkställs inte. verkställs Så där går vi åt motsatt riktning. Mm. Där vi klarar inte ens klarar av, av Tala om liksom utvisningen? Eller... Till och med där ska Sverige ta hand, ta hand om de här brottslingarna. Tydligen finns det en teknisk term här. Alltså man gör skillnad mellan återvandring, som då i princip ska vara frivillig återvandring och om man utvisar någon för att de inte har uppehållstillstånd och så vidare, då kallas det återvändande, tydligen. Mm. i alla fall i vissa grupper. Men det spelar väl ingen större roll. Men, men det är ju inte samma sak. Och Bland de här då som ska återvända det är ju då kanske dels en del brottslingar och Sen så är det ju alla de här som har fått avslag på sina asylsökningar. Eh, papperslösa heter det väl? eller vad heter det? Och, saker. Ja, det och så De går under i jord, mm. de gömmer sig, de får fortfarande kanske bidrag de får fortfarande gå i skola, fortfarande lä läkarbesök sägs det i alla fall. Jag kan inte alla detaljer. Men där är det ju så att med den här nya budgeten som gick igenom som SD, Moderaterna och KD fick igenom så står det ju då angående asyl, eh, migrationspolitiken att man ska prioritera det arbete som består i att få ut de här människorna. Mm. Men de la en miljard extra på det tror jag. Faktiskt. Ja, det kanske det var. Mm. Och det är ju naturligtvis, om vi bara skulle få ut de människor som är här illegalt mm. så skulle det kanske redan göra mycket. faktiskt. Mm. Det ska vi inte glömma bort. Och att Det är naturligtvis något som man måste prioritera. Absolut, det kommer ju hända. Men sen har ju regeringen lagt ett förslag... eller gamla regering, Nu vet jag inte vad vi ska kalla för regeringarna. Mm. Gamla leven Nu är det Magdalena Andersson-regeringen. Ja. Regeringen la ju förslag om att skärpta regler på den här fronten. Men mm. det kommer träda kraft tidigast januari 2023. Okay. Så Det är ett år till med en massa brottslingar som inte mm. kommer att utvisas. Förmodligen. Okay. Så det är eländes elände. Mm. Men ja, jag eh. tror att ja. vi kommer ändå... Alltså, vi kan ju titta på Danmark. Mm. Det är rätt intressant. Ja. Danmark är ju alltid någon slags föregångsland. De ja. Migrationspolitik. Mm. Och det, och det roligaste är ju att de är socialdemokrater. Ja. Så Det är väldigt, väldigt jobbigt för vår socialdemokratiska regering att mm. peka finger på dem, för det ja. hör de inte av. Nej. Nej. Så, så, men de, kommer ju, de har ju kopierat... De, kommer ju, de kopierar dem redan lite grann mm. och då kommer de kommer att göra det. Mm. Som jag sa, inrikesministern han, han, han kommer nu kalla Um, flera danskar till resa hemsamtal. samtal Jag skulle vilja veta hur det heter på danska. Uh, um, he ja, och jag nu säger jag uh, danskar, men då kanske jag uttrycker mig lite slarvigt. Ja. Uh, de är danskar. Men... De uppehåller sig i Danmark. Ja. de sig mm. i Danmark. Och mm. det, han gissar på att det är ungefär 8900 sådana samtal som de ska ha. Och Det är personer som alltså inte har haft ett jobb, ett varaktigt jobb under de senaste fem åren. Okay. De har uppehållstillstånd mm. och de ska de föra samtal med och se mm. om de kan Gör dem bidrag och hjälp till att resa hem. No. Och då, det, ja. ja, förlåt. Nej, men då tänker jag lite på, låt säga att vi skulle applicera det på Sverige. Ja. Då har vi en helt annan situation i Sverige. Vi har ju tio gånger så hög asylinvandring i Sverige jämfört med... Danmark. Du menar att det blir många resa hem alltså. Det blir många resa-hem-samtal. behöver anställa många människor. Ja, ja, men så. det är bra, vi har ju arbetslöshet i Sverige. Ja. Så att, det blir en industri i det här. Ja, det blir en mm. stor industri. Mm. Och så, för Tittar vi på alla siffror kring, kring Sveriges problematik, för mm. att vi har ett problem. så Om vi, alltså, vi bara tittar på den ekonomiska biten. Om ja. ja, vi bara håller oss till ekonomi, mm. uh, så kan vi titta på Försäkringskassan betalar ut 236 miljarder kronor om året. Mm. Och det är alltså en femtedel av statsbudgeten. Som okay. betalas ut. Och många, en stor del av det här går ju faktiskt till de som inte har jobb. Mm. Och, eh, hälften, mer än hälften av långtidsarbetslösa, alltså 117 000 personer tror jag var. Mm. de eh, är utrikesfödda. Oh. Så låt säga att så, vi skulle börja resa hemsamtal med de här 117 000. Det kommer ta sin stund. Ja, verkligen. Eller de 675 000 utrikesfödda som inte är självförsörjande. Ja, det är ju så. När man pratar om Danmark så är det lätt att komma in på det här. att Hur den är här i Sverige, när vi tycker att det känns hopplöst när man har de här vansinnesargumenten från vänster, den här infantila barnsligheten. Hur den är, så sakta men säkert så växer insikten bland fler svenskar det går långsamt. Det går alldeles för långsamt om att vi har gjort bort oss fullständigt. Sen kanske inte de inte formulerar det så, utan menar, hur kunde vi tro att lilla Sverige av någon anledning bara skulle öppna gränser för människor från hela världen? Och att det inte skulle liksom med, med det system vi har locka till sig många människor som skulle passiviseras, som inte kan anpassa sig, som har helt andra kulturer, som inte vill bli svenskar, som inte vill leva som svenskar. På olika sätt. Religiöst, kulturellt, språkligt, normativt. allting. Hur man arbetar, hur man lever tillsammans, hur man bestämmer över sina barn, hur man gifter sig, hur man träffar varandra. Allt det Hur kunde man tro att det skulle fungera? Eller att det ens var en bra idé? Jag tror aldrig de kom så långt i sin tankeverksamhet. Nej, utan det, det var ju en slags en, ensidig... Ja. Hypnos, hysteri, galenskap, jag vet inte. Men nu, men nu så börjar man ju... De flesta, inte alla, men många klarar ju av idag att problematisera invandringen. Mm. De flesta klarar, ett, ett, mm. klark, klarar ju av idag och säger att säga att det är klart att vi inte kan ta emot alla. Mm. Så var det ju inte för fem år sedan. Nej. Och Det som vi pratar om här nu och det som Sverigedemokraterna börjar lyfta, är återvandring, kommer ju naturligtvis att bli det stora nya temat. Självklart är det så. Och Jag tror att vi ska förbereda våra kära tittare på att de korkade argument som användes för att försvara invandringen, de kommer att vara lika korkade nu när det gäller att göra motstånd mot återvandring. Absolut. Men de hade faktiskt ett försvar. De, de, de sa att det skulle rädda pensionerna. Det var ju därför, det, ja. det fanns en sån tanke. Ja, rädda vården, menar du? Rädda och rädda ja, välfärden. Reinfeldt-regeringen, ja, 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 som var den starkaste drivande i det här, ja, de hade ju faktiskt en tanke om... att, att De tittade ju på den demografiska utvecklingen och sa, oj, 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 alla alla, för många är för gamla och för få är för unga. Ja, just det. Så då skulle in med unga människor, precis som inte de skulle bli gamla eller de skulle bli sjuka. Mm. Alltså, precis som man, puttar in ett gäng maskiner. Ja visst. Den <laughs> det, det, modellen förutsätter ju att man hela tiden skickar in nya. Ja. För det är klart att För Alla de här unga kommer ju sen att bli gamla. Mm. Alltså Det är galenskap. Och det Pensionssystemet är jag så säker på. Så När den här varier, det är då den stora poletten trillar in. Det är då alla stora socialdemokrater och mm. före detta fina liberaler, det alltså vita ansiktet och ja. blodsmaken i munnen. Då blir det inte lika kul. Nej. Det kommer eh, att ske. Precis. Vi kommer dit hem. Det var ju så att vi hörde ju gå, eh, häromdagen, då, eh, i, under veckan ska vi säga, eftersom det här är inte är direktsändning, eh, så hade vi ju då Magdalena Anderssons regeringsförklaring. Ja. Eh, och det stora temat, det första ämnet hon tog upp, det var ju gängkriminaliteten. Hon ska ju vända på varje sten. Mm. Och eh, hon satt ju, gjorde en tydlig koppling mellan gängkriminaliteten och invandrare. Ja, det, de det var ju uppenbart mm. att hon gjorde en tydlig koppling. Hon pratade om normativa skillnader, till exempel. Normativa klyftor i Sverige, vilket hon inte har gjort förut. Förut har det bara varit ek ekonomiska klyftor. Normativa klyftor. Vi tänker på olika sätt. Vi har olika normer. Människor med vissa normer tenderar tydligen att falla in. De har större risk att falla in i kriminalitet. Åtminstone när de kommer till ett land som Sverige. Hon pratade om segregationen. Hon uppmanade invandrare att ta ett jobb. Hon vände sig direkt till invandrare. Så där är det ju uppenbart att Socialdemokraterna nu, även om de inte säger det uttryckligen, ser den tydliga koppling som finns idag mellan invandring och kriminalitet. Men nu pratar de som om ja men det har vi alltid tyckt. Det, det är så klassiskt Socialdemokraterna. Ja. Ja, vadå? Det, ja, vi, är är aldrig, att, vi har, vi har fast aldrig fast... förnekat. Vi har inte förnekat. Nej, nej, nej. nej fast de erkänner ju att Sverige kan bättre. Fast de, är, fast de har styrt i sju, sju år. år. Ja, det är, det är jag känner om. Det, mm. Det, mm, mm. Och det stora nu, Lyssna nu alla socialdemokrater som eventuellt tittar på det här. Den stora lösningen på den här asociala problemen med segregationen, eh, kriminaliteten, språksvårigheterna, det är att stoppa tillflödet av ytterligare invandring. Så långt har de inte kommit? Det har de inte riktigt Nej, kommit. Där är de inte. Nej, inte riktigt än. Det, där är, och sen ja. på sikt naturligtvis, att, eller på sikt, att börja erbjuda människor mm. att återvända till en bättre tillvaro mm. i sina hemländer. Än att sitta... Och det händer ju förresten redan. Nu hoppar jag lite här. I vissa utanförskapsområden så är det så att en del afrikaner de skickar hem sina tonåringar för att de inte ska komma in i de här kriminella gängen. Mm. Och det gör de ju helt rätt i naturligtvis. Men, men noll asylinvandring, det, det är ju Danmarks mål. Ja. Ja, de är noll. Mm. Och SDs mål är också noll. Ja. Uh, vi ska ligga lägst i Europa. Ja. Men, men äh, Socialdemokraterna och regeringen vill ju inte ens gå och sätta någon slags volym. Det klarar de inte av. Nej, de, utan nu ska de ju vända på varje sten och jag vet inte riktigt vilka stenar det handlar om. Tror du att det kommer funka? Svar <laughs> ja eller nej? <laughs> du, be du behöver inte <laughs> fråga mig. Alla vet vad jag kommer att svara. Och hon har ju ingen trovärdighet. Det är nej, ju bara ett skämt. Det kommer bara nya ungdomar som kommer in i den här liksom livsstilen och som ser upp till de här kriminella. Mm. Och Man bygger nya utanförskapsområden i Uppsala, i, här i Stockholm och överallt. Man bara bygger på man bygger in nya sociala problem. Nej, men, eller hur? För vi kan ju inte ha, prata om återvandring när vi bara fyller på. Alltså, vattenglaset nej. är ju redan fyllt. Vi kan ja, inte vet. fylla på mer. Det är mm. meningslöst. Så ja. att, nå, jag tror som du. Mm. Det kommer ta tid, ja. de kommer dit hem. de ja. kommer hamna där Danmark är. Ja. Det kommer bli mål om noll asylsökande mm. och det kommer att pratas återvandring på ett helt annat sätt än vad de klarar av just nu. Ja. Men tyvärr så kommer det dröja alldeles för lång tid. Ja. Vi, vi har inte nått kulmen ännu. Tror jag. Får jag dra mitt favoritämne? Åh, oh, vad är det? Är inte det det här? <laughs> jo då. Svenskhet. Nu Svenskhet. <laughs> ja, blir ja, kontroversiellt. det kontroversiellt. Ja. Ja, det där som du nämnde i början här med eh, Anders Lindberg och, och andra personer. De kommer naturligtvis nu att dra det här kortet att alla som bor i Sverige är svenskar. Mm. Att, att ska man peka ut vissa... Du, vi kallar det till återvändande samtal eller vad de gjorde i Danmark. Ja, men då har vi ju pekat ut vissa människor att de inte är välkomna här. Det är det, är det här liksom så hemskt. Och Då är det ju så det som vi redan nämnde, att vi så gärna föreställer oss att det högst, den högsta goda i hela världen är att få bo i Sverige och bli svensk. Och att det är en mänsklig rättighet. Eh, och det är, redan det är en korkad idé. En annan korkad idé det är ju det här just att man inte kan göra skillnad mellan svenskar och icke-svenskar. Och Jag säger inte att definitionen är exakt matematisk. Men i grund och botten så finns det naturligtvis, precis som vi gör skillnad mellan finnar och japaner. Ja. Det är högst naturligt. Högst naturligt. Det är en del av den naturliga mänskliga tillvaron att kategorisera människor. Kategorierna är inte absoluta. De, de, de kan liksom, människor kan hoppa mellan kategorier, men begreppet svensk finns faktiskt. Kommer man från USA och vill besöka något typical Swedish i Sverige, mm. då åker man inte till Rinkeby. Nej. Man går på Skansen. Mm. Och Det finns en anledning till det. Och Det är faktiskt så här, att kommer man och påstår att alla som bor i Sverige är lika mycket svenskar, det är ett övergrepp på oss svenskar. Att man förnekar oss rätten till vår identitet. Sen kan vi vara generösa och säga att si och så många kan komma hit och ni får vara så mycket svenskar ni kan. Helt okej, okay. det är liksom inga absoluta kategorier. Men att helt och hållet förneka oss rätten ja. att vara svenskar, att sätta normen för vad som är svenskt. Det är ett övergrepp. Mm. Det är som om jag skulle säga till dig Tina, men du får inte bestämma vem du är, mm. utan det bestämmer jag. Och jag är lika mycket från som du är, för att jag vill vara. Jag ska flytta hem till dig och så ska jag ta del av dina pengar. Mm. Och du har ingen rätt till det. Man, man utnyttjar en annan människa. Man parasiterar. Det där slår mig mer och mer, hur vi liksom är blinda för det här övergreppet som vi har utsatts för av oss själva. Många svenskar, men också av en del intellektuella vänsterinvandrare som har kommit till Sverige, som förnekar oss rätten att vara svenskar. Men De fördummar ju debatten också. Eller? Ja, visst, de, visst. de gör det ju liksom mer komplicerat än vad det är. Och det är rent trams. Alltså vad de håller på med. Mm. Innerst inne vet de ju själva att bara för att du och jag har flyttat till Japan så blir inte du och jag japaner. Nej. Det funkar ju inte Nej. så. så mm. det är ju bara... mm. De försöker göra det, tror jag, mm. för att... Liksom... Jag tror faktiskt att de försöker göra ett gott syfte. De vill ju ja. ena landet. Ja. Men, men de, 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 det blir missvisande mm. Absolut missvisande. Ja. och missriktat. Precis. Jag tror inte en, någon blir lycklig mm. av den typen av retorik de för. Och och för. att för Det handlar om subtila saker som inte är så lätta att definiera. Jag kan inte definiera en japan exakt. Så så blir det Han brukar definiera svensk. <laughs> och så sitter man där eh, eh. Jag vet inte, kollar i ordboken. Sådär. Mm. Men i grund och botten på den sunda förnuftsnivån, och det är på den nivån som vi hanterar verkligheten, så vet vi skillnaden. Och Den är liksom funktionell och den är viktig. Och Den betyder mycket för oss. Och vi har rätt till vår identitet. Ingen ska ta den ifrån oss. Ingen. Det är bra. Ja. Det är bra, bra. Vad bra ord. <laughs> känns bra i hjärtat. Ja, mm. men, men, men vi är ändå ikar, öppensinnade. Vi är, vi är svenskar, vi är öppensinnade och toleranta. Ja. Men det finns, gränser. Mm. det finns gränser. Det finns gränser, men, jag, men nu ska vi summera lite? Att, jag, tror det. Att, Gör det att, du. jag vill också bara säga också att mm. Sverige har ofta skrivit om att vi vill vara en human stormakt. Ja. Och I det ligger givetvis att hjälpa människor som vill flytta tillbaka. Mm. Det, det är Bra humant. Mm. Verkligen humant. Mm. En humanitär stormakt hjälper människor som har hamnat i fel i tillvaron att komma hem. Ja, och det får kosta. Ja. Dumma beslut kostar pengar. Som en sån här, när vi, jag hamnade inför rätten en gång och mm. försökte få, bli ett lurad. Och Då okay. så, så sa domaren till mig, så här, när jag insåg att jag var tvungen att betala en viss del i alla fall... Ja. Då sa hon till mig, så här, Du måste bara förstå, ibland fattar man dumma beslut och beslut dumma ja. beslut kostar pengar. Ja. Lärorikt. Verkligen. Så att män med tid, eh, ansträngningar och lite resurser så klarar man av det i alla fall. Ja, det tror jag om mm. Jättebra. Mm. Tack för idag. Tack för idag. Och Tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på vår kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videor som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.